Den här gången skulle jag vilja visa dig hur du kan kombinera öppna utbildningsresurser med olika licenser och vad du behöver vara uppmärksam på. Jag skapade en presentation om det. Jag hittade en passande skiss och en fin illustration och även ett väldigt bra kort utdrag ur texten. Och allt under öppna licenser. Vi sätter igång och lägger till texten, lägger till skissen och i början bäddar vi in illustrationen. Sedan frågar vi oss vilken licens vårt nya läromedel har eftersom originalobjekten hade olika CC-licenser. Illustrationen stod under CC0, skissen låg under CCBI och text från Wikipedia är under CCBISA. Hm, lösningen är inte alls svår. Licensen med flest specifikationer här är CCBYSA. Hon är den strängaste. Vi måste i alla fall följa den. Det betyder att vi måste använda denna licens, DVS CCBYSA, för vår presentation och givetvis även tillhandahålla all annan information. För att göra det lättare att komma ihåg allt detta utvecklades den så kallade Cupcake-regeln. Här på bilden kan du se en cupcake gjord av en mängd olika komponenter. Det gröna pappersomslaget är licensierat CC0. Apelsinkrämen är licensierad CCBISA 4.0 International. Och de röda bollarna är licensierad CCBI 4.0 International. Licensierad. Det betyder att hela cupcake måste vara licensierad under CCBISA 4.0 för det är den licensen som ställer flest krav. Och cupcake-regeln? Ja, det står att man inte kan tillåta andra att göra mer än man själv har fått göra, så enkelt. Om du vill använda andra CC-licenser än de jag har presenterat som öppna blir saker snabbt ännu mer komplicerade. Många kombinationer är då inte längre möjliga. Så om du vill att dina egna resurser lätt ska kunna användas av andra bör du välja CC0 eller ccbi licensen Erfarenheten visar att läromedel kan återanvändas särskilt väl om dessa två licenser används. Och vi vill att vårt material ska användas och vara tillgängligt.